Tjena allesammans och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till kanalen, och idag så ska vi alltså tippa slutspelet i Svenska Cupen 2024, där 8 lag från dessa 8 grupper har gått vidare och det har lottats om kvartsfinalerna, vilka som blir i semi hemma och sådär. Vi ska alltså tippa detta trädet och se vad jag tror. Det är en match som jag är 100% på, resten kan bli vad. Och vi börjar med den första matchen som spelas på lördag klockan 13.00. Brommapojkarna mot Hammarby... Nej, Halmstad står det, okej. Så var det, ja. Hammarby åkte ut. Nej, men Brommapojkarna mot Halmstad är en ganska tuff match faktiskt. Jag skulle vilja säga Halmstad, men BP har sett intressant ut under kuppspelet. Och Halmstad gick vidare lite på en målvaktstavla, om vi ska vara helt ärliga. Annars hade ju förmodligen Värnamo knipit den platsen istället. Sen är man borta på Grimsta, där BP såklart har en fördel att man är. Så jag tror väl att det kommer bli en BP-vinst på ett sätt, men att det blir ganska jämnt, ganska tajt. Jag snackade lite om det i när jag tippade sista avgörande matcherna i gruppen. Att Halmstad kan göra likadan resa som Mjällby gjorde förra säsongen, där man knappt gick vidare under gruppspelet. Man fick ett Kalmar, man vann på straffar, man åkte vidare i semifinal, man slog ut Hammarby, man kom till en final. Jag tror att Halmstad kan göra en liten samma resa faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. För nu är det ju så att om Halmstad vinner den här, så har man hemmaplan i semifinalen mot vinnaren Malmö Norrköping. Och oavsett vad man får där, så tror jag att man har väldigt sköna möjligheter att ta sig vidare, och man kan göra en lite sån grej. Men då gäller det första man slår ut BP. Och sett till de resultaten som blev allsvenskan för säsongen mellan BP och Halmstad, så vann ju BP båda mötena. Jag tror det blev 0-2 hemma för Halmstad och sen 3-1 borta, torsk då. Så BP har ju också den grejen att luta sig emot, så det känns ju ganska öppet att det ska bli en BP-vinst här. Och jag tror någonstans att vi får se det. Men ännu en gång, det hade varit roligare om Halmstad gick vidare, för jag tror det kan bli en mer och jobbigare match för vinnare mellan Malmö och Norrköping om det blir på Örjans Vall. Men ja, det kommer bli på Grimsta för BP tar sig vidare. Jag säger att det blir 2-1. Eller vet ni vad, jag ska fan gå på en känsla nu. Jag ska inte kolla på all statistik och sådär. Jag går på ren av känsla. BP åker ut, Halmstad tar sig vidare efter 1-1. Man vinner på förlängning någon gång. Så Halmstad tar sig vidare och får spela en semifinal på sin hemmaplan Örjans Vall. Vi kör samma match då som också spelas på lördag, men denna spelas 16.00 mellan Mjällby och AIK. En match som jag är såklart mest intresserad i, med tanke på att det är mitt kära AIK som ska spela i den här fina kvartsfinalen, som är klurig. Den är riktigt klurig. Mjällby, absolut, man tar sig vidare från en grupp där Hammarby är, och man grejer ett kryss på Tele2, där man egentligen, ja, det är det man behöver för att ta sig vidare. Och inte bara det, utan till och med bli en grupp ett, alltså bästa etta. Och det lyckas man med, man hamnar nu i kvartsfinal, man blir sidat, man får möta AIK. Och på Strandvallen så brukar det oftast kunna bli ganska tajta matcher där man inte riktigt vet vilka som ska vinna och hela den biten. Och jag tror att det kommer bli en lite samma resa här faktiskt. Men det jag ville komma till är att Mjällby hade ju ganska tufft under gruppspelet ändå. De här första matchen låg under med 2-0, man vände till 3-2. Och sen fick man ett rött kort med sig i början, eller ja, i slutet av första halvlek mot Västerås, där man sedan i andra går ut och vinner med 2-0. Så jag ska inte säga att man hade flyt om man gick vidare, med tanke på att man nu grejer krysset mot Bayern som är starkt jobbat. Men fortfarande, man har inte övertygat. Det har inte heller AIK gjort. Det är inte det dit jag försöker komma. Det jag försöker komma är att AIK har inte presterat. Mjällby tycker inte jag, sett till vad de kanske ska vara för lag, inte heller har presterat. Så det känns som en ganska öppen match på det, från den aspekten också. Så jag tror att det kan bli väldigt jämnt. Jag har tippat 0-0. Jag tror att det kommer gå till förlängning och att det avgörs där. Men jag tror att faktiskt att det inte gör det, utan det blir straffar. Det var den sämsta meningen jag gjort. Det blir 0-0, förlängningen blir inga mål, straffar avgör där. Jag hade inte tänkt så här långt. Jag tror att antingen så blir det 0-0 och straffar, där vi har jävligt stor chans. Där är det alltid 50-50 såklart. Men det känns som att matchen kommer Mjällby spelföra. Det kommer vara mycket tryck. De har bra spelare. De spelade bra mot Mjällby, mot Hammarby. Ganska smart spelat också. AIK tycker inte jag har övertygat. Men man har visat att får man chansen, då är det ganska stor chans att det blir farligt. Så jag tror väl att ja, det kan bli jämnt. Men jag tippar. Bara fan, alltså det är tråkigt, men det är Mjällby vinner faktiskt matchen. Jag vet, jag vågar inte säga med vad. 1-0 eller att de vinner på straffar. Där någonstans, alltså målsnål match. Och Mjällby tar sig vidare till semifinal, så man också kommer att få spela på sin hemmaplan Strandvallen. På söndag har vi alltså Djurgården mot Degerfors. Matchen som jag nämnde tidigare är den lättaste att tippa. Här vet jag kanske inte resultatet exakt, men jag vet att Djurgården tar sig vidare i alla fall i det här, som Johan skulle sagt, DIF-derbyt. På tal om Johan så har jag och han en podd. Den podden släppte ett nyligen
nyligen ett avsnitt som kom ut i natt och finns alltså ute på Spotify och YouTube. Länk till den hittar nere i beskrivningen. Men det är ingen snack om att Djurgården ska vinna den här. Djurgården som har under gruppspelet en 10-0 i målskillnad. Man har därmed inte släppt in ett enda mål än så länge. Jag tror inte heller man gör det mot Degerfors, utan man kommer att vinna den här matchen med, jag säger 3-0. Jag tror att man kommer göra det som verkligen krävs här och vinna med faktiskt bravur. Så ja, Djurgården tar sig vidare till en semifinal där man nu kommer att få möta ett Mjällby på Strandvallen som, ja, vi har gått igenom, är en tuff match. Malmö, Norrköping, Malmö då på hemmaplan som är till deras fördel, för hade det varit borta hade jag kanske kunnat se en liten skräll här, skräll, men någonstans så känns det som att Malmö är otroligt stora favoriter här. Jag tror att de kommer vinna, jag försöker inte sitta här och leka speciell eller något sånt där. Malmö kommer vinna den här matchen, dock så tror jag att det kan bli mer jämnt än vad folk har trott. Norrköping har ett intressant lag, jag har sagt tidigare att jag tror de kommer kunna ha ett bra 2024, man kommer att komma högt upp i tabellen är min take på det hela, så jag tror att man i slutet av dagen när vi summerar året kommer ha gjort ett bra år, men det är tidigt än, Andreas Alm kanske inte riktigt fått in alla bitar än, jag vet inte ens om de har värvat klart i Norrköping-lägret, de har värvat två mittbackar som har kommit in, man har också en Kristoffer Nyman som jag anser är allsvenskans bästa anfallare, men jag tror i alla fall att Norrköping kan göra det bra, men Malmö ska bara vinna den här matchen, det ska man bara göra, och tror också att man grejar när man vinner med, jag säger 2-1, det blir tight som sagt, det blir jämnt, men att man går sedan ur det och man kommer få möta ett Halmstad på Örjans vall, rugga semifinalen vi har framför oss. En av de här matcherna kommer spelas den 16 mars, en annan 17 mars, och dessa matcher kommer börja då 15.00, vad det ser ut som på Wikipedia, som är en väldigt trovärdig källa. Och då spelar det ingen roll vilken ordning jag går från, men jag skulle väl gissa att det blir Halmstad-Malmö på lördagen där, och då tror jag att vi kommer ha en tight match. Alltså båda de här matcherna, det är två bottenlag, ska det ändå vara, i form av Halmstad-Mjällby, men de har hemmaplan där, ja, nu sa jag ju för någon video sedan att Mjällby är starka hemma, sen rättade någon mig på TikTok faktiskt och sa att man vann endast 4 hemmamatcher före säsongen, och det blev väl en del kryss också, men 4 utav 15, då kan man inte säga att man är starka hemma liksom, så vi får se lite vad Strandvall Mjällby kan hitta på. Nu är det inte de vi snackar om, utan nu är det ju Halmstad som jag för mig och vill tro har en bättre statistik än vad Mjällby kanske har på hemmaplan. Malmö hade ju väldigt tufft där före säsongen, där man avgjorde väldigt sent efter 95 minuter spelade, kanske till och med mer, där man får in 1-0, man får hål på Halmstad och därmed vinner den matchen. Men jag tror att det kommer kunna bli en liknande matchbild. Sen är det ju så att Malmö kommer ju verkligen gå all in för att vinna den här kuppen, vilket många andra såklart också kommer göra, för det känns som att Malmö, de är inne i en period, de är inne i en tid i sitt liv som förening där man bara ska ta så mycket titlar som möjligt, för det kanske inte kommer se ut så här inom några år, det vet vi inte, det ser ju väldigt lovande ut, man har mycket pengar fortsatt och sådär, man kommer kunna leva vidare i toppen troligtvis i 5 säsonger till minst, och då gäller det att när man är inne i den här fina perioden att man vinner mycket titlar. Så det är klart att Malmö, som kanske inte är jättekända för att vinna kuppen, man vann ju den för 2 säsonger sedan, men innan det så var det liksom på 90-talet, sent 90-tal man vann den, så man har ju inte direkt varit kända för att vinna kuppen. Därför tror jag att det kan bli mycket tuffare här än vad folk kanske vill få det att se ut. Jag är ju ganska tveksam på om Halmstad tar sig vidare mot BP, vilket då gör det konstigt att jag ska säga att de tar sig till final, och det kommer jag inte göra, för Malmö har, vad jag tror, oavsett vad, en mycket större chans att ta sig dit. Så jävla bra snack alltså. Nej, men helt ärligt, Malmö vinner den här matchen, man gör det med 2-0 säger jag, man får hål på Halmstad mycket tidigare den här matchen, sen stänger man den med 2-0 mål i slutet, och därmed vinner man, man går med till final, och där vet vi inte riktigt vilka som får hemmaplan eller borta, men med tanke på hur det har sett ut ändå för Malmö, sett till lottning och sådär, så kommer man nog få borta plan oavsett lag i finalen. Och därefter kommer vi till, sen kommer vi alltså till den andra semifinalen som är Mjällby och Djurgården. Den här matchen spelar som sagt på Strandvallen, och jag är såklart då till Mjällbys fördel, eftersom att Djurgården inte är speciellt kända för att på borta plan, att på gräs vinna fotbollsmatcher. Och det känns ju ganska komiskt ändå att om det här nu skulle bli så, så är det ju så att Mjällby var delaktiga till att Hammarby åkte ut, de körde ut AIK, och de kanske kommer köra ut Djurgården här. Och det tror jag på ett sätt att man gör, för alltså, jag vet inte, jag kan inte se Djurgården vinna den här matchen bara. Konstigt att säga, men jag kan inte göra det. Jag säger att Mjällby vinner den här matchen, och det är så jävla sjukt. Alltså det roliga är att vinnaren mellan Mjällby och AIK kommer ju att spela en final. Så är det ju, för att jag tror att båda AIK och Mjällby kommer att vinna mot Djurgården på hemmaplan och mot Degerfors om de skulle lyckas göra någon sjuk skräll. Men med detta sagt så tror jag alltså att Mjällby vinner mot Djurgården med 2-1, 2-0 eller något sånt där. Och sen så har vi alltså en final som jag tippar
tippar kommer spelas på Strandvallen mellan Mjällby och Malmö. Ja, vad det känns som den här tippningen, den är konstig alltså. Ska mycket till om det här ska ske. Om Malmö i final, det är väl inget jättekonstigt, men att Mjällby ska ta sig i final och slut AIK och Djurgården. Båda matcherna på Strandvallen hörni, det är det som avgör det här. Hade matchen spelats på Friends hade jag tagit AIK, hade matchen spelats på Tele 2 mot Djurgården hade jag också tagit Djurgården. Så allt sitter i att jag tror att Mjällby på Strandvallen, de vinner. Så min tippning är då att Mjällby och Malmö spelar en final i mitten utav maj, där jag tror att Mjällbys Strandvalls run tar slut och att Malmö går segrande ur det och vinner kuppen. Och det är också någonting jag tror att man kommer att ha väldigt stor chans att göra, sett till också hela säsongen att man vinner dubben. Det är inte någonting jag ser som är jätteomöjligt heller. Men Malmö är ju det tråkiga valet att säga, absolut. Skulle jag tippa något annorlunda så kanske vi kan säga det så här: om AIK vinner mot Mjällby tror jag att man måste ta sig förbi Djurgården också, är i en final. Skulle den matchen ske AIK och Malmö hade det varit väldigt intressant. Också om nu Djurgården skulle vinna mot Mjällby, det blir Malmö Djurgården, också en väldigt intressant match. Så det känns som att vi kommer få se ett Malmö final och de kommer att få möta antingen Mjällby, AIK eller Djurgården. Det är typ de det står mellan. Så min toppkandidat är Malmö, sen har vi alltså Mjällby, Djurgården och AIK. Där är de fyra lagen. Någon av de fyra lagen kommer vinna kuppen. Det gick ju skitbra med min tippning att Elfsborg skulle vinna kuppen. Det gick verkligen jättebra alltså. Shit vad bra Erik. Duktig idiot! Sen såklart så vill man ju ha nästan ett derby semi. Det hade varit så jävla kul alltså att få revansch på de där jävlarna från 2018. Sex år sedan man har levt med den där hånen. Det är typ det enda som Djurgården har kunnat snacka om. Att de vann kuppen och de körde ut oss i semifinal. Och det hade varit så skönt för sex år yngre Mio att hata tillbaks lite på det där. Och förhoppningsvis gå och vinna hela kuppen. Sen tror jag väl att om vi skulle vinna mot Djurgården och ta oss till final. Vi kommer inte vinna mot Malmö ändå. Så ja, kuppen det blir inget för oss oavsett vad fan som händer. Nej men Malmö vinner kuppen, jättetråkig prediction. Kan mycket väl bli så att de åker ut mot Norrköping. Det ser jag mycket väl kunna hända. Då tror jag väl inte riktigt att Norrköping vinner. Alltså det är inte så jävla svårt hörni. Malmö vinner kuppen, så enkelt är det. Tack för jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att kommentera era tippningar också. Allt är lika intressant och läsa. Gilla videon, prenumerera på kanalen. Ta hand om varandra, så hörs som vanligt imorgon. Hejdå. Klart slut.